Seger senast. Imorgon, lite svårare motstånd antar vi, vad krävs för att det ska bli 3 nya poäng, tror du? Alltså, Polen är inte ett dåligt motstånd överhuvudtaget. Jag tror de är bättre än sist vi mötte dem i kval. Ett lag som vill spela fotboll och har ett par duktiga fotbollsspelare, och jag tror inte de kommer precis backa hem imorgon och liksom stå i sina positioner, utan det kommer att smälla ganska rejält. Så att vi måste vara beredda på det. Ni har mött dem 2 gånger ganska nyligen och vunnit båda. Hur bra koll har man på Polen? Bra, alltså jag menar, vi har ju de som kollar deras matcher och analyserar och visar oss video och så. Sen som du sa så har vi mött dem 2 gånger tidigare. Jag kommer ihåg i Malmö, vi hade otroligt svårt att göra hål på dem. Så att, det kommer bli tufft. Jag hoppas vi får en bra start, för det, jag tror det blir viktigt. Ja, men ni spelar med 3 forwards senast. Hur gillar du det som mittfältare? Bra. Fler alternativ högre upp i banan och ännu mer speed där framme. Så att, nu gäller det bara att vi hittar en liten target också, så att vi kan få tillbaks till oss på mittfältet och sen komma bakifrån. Mm. Imorgon kanske man kan säga att det blir första riktiga testet sen VM. Känns nervöst, eller vill ni visa att ni kan spela riktigt bra fotboll? Ja, det ska mest bli otroligt roligt. Dels att spela på hemmaplan, och det var jättelänge sedan vi var här. Så att det ska bli framförallt roligt. Nervös är man nu lite imorgon.